Uppgift 10. För vilket värde på talet a har ekvationen x upphöjt till 2 minus 10x plus a är lika med 0. Rötterna x är lika med 3 och x är lika med 7. Innan ni kan se svaret, ni kan inte testa er fram på det här sättet. På det här, den här uppgiften. Men ni måste kunna se att ni har p är lika med negativ 10. Och ni har q som är lika med a. När ni vet den så kan ni använda PQ-formel. X är lika med negativ. Negativ p är negativ 10. Och q är dividerat med 2 enligt PQ-formel. Plus minus. Vi har negativ p. Negativ 10 menade jag. Dividerat med 2. Upphöjt till 2 minus a. Förenklar ni ännu mer så har vi 5 plus minus roten ur. Ser ni att 5 är negativ 10 dividerat med 2 är negativ 5 upphöjt till 2. Det är också 25. Det är positiv. Minus a. Det vill säga om jag har x sub 1 som är 3. Jag måste ha 5 minus. Nej. 5 minus 2 ska det vara. Och det är 3. Och jag måste ha x sub 2 som är 5 plus 2. Det ska vara 7. Så det betyder att hela den här, hela den roten ur, roten ur, det måste vara 4 så att jag får 2. Alltså 25 minus a måste vara 4. Så att jag får 2. Som är roten ur 4. Så att om jag tar kanske negativ positiv a där. Positiv a. Sen minus 4. Minus 4 där också. Så den här blir 0. Och de där blir 0. Så har jag bara a är lika med 21. Då har jag klart med uppgiften. Alltså a måste vara 21. Därför att om jag fortsätter här nu. Plus minus roten ur. 25 minus 21. Det blir 4. Så ser ni att det blir roten ur 4 är 2. Och negativ 2. Så har vi den här rötterna som de vill att vi ska ha.